Där sitter du ju. Jan Ågren från Munkfors. Mm. Välkommen. Tackar. Du ville ta en låt på en gång. Jag ska bara skaka tass. Ja. Ja. Är du ivrig? Ja, jag är lite nervös är jag väl. Ja, det är du. Ja, men det kan jag förstå. Men det behöver du inte vara. Det är bara du och jag och en hel bunt med pengar där. Mm. Så det är bara att ta en låt. Vad är du mest nervös för? Summan eller alla tv-kameror? Alla tv-kameror. Ja, det är så va? Jag hade ju bara varit nervös för pengarna kan jag känna. Men pengarna kan jag trösta dig med. Det blir ju 100 000 i alla fall. Ja, precis. Så det är ju bra. Ja. Har du med dig någon medföljande? Där. Mm. Hej. Är det frun? Ja, frun. Och barn har ni också? Ja. Hur många då? 2 stycken. 2? Och 2 barnbarn. Oj! Men det var tidigt. Hur gammal är du? Jag är snart 50. Jaha. Ja. Jaha. 1 år kvar. Du vänta, jag blev så chockad så jag glömde titta hur det går för 1 miljon, 100 000, 500 000, ja, 250 000. Det avgörs på sista. Nej, gör det. Ja. Oj! Ser du? Driver du med mig? Är du miljonär? Ja. Oj, oj! Wow! Miljonär! Mm. Mår du bra? Jag är lite chockad. Ja, du är chockad. Ja. Herregud, du står som en frustande häst. Ja, här, som ska ut ur spiltan fort som attan. Jaha, så du har alltså fru, barn, barnbarn och 1 miljon på kontot. Mm. Mm. Känns bra. Det går bra nu. Ta ett djupt andetag. Nu får frugan komma hit och hämta innan. Han kommer ju svimma. Han kommer ju tuppa av, stackaren. Så, jag vågar inte släppa honom. Gud, vad underbart. Stort grattis. Tack. Nu kommer tårarna. Ja, nu kommer tårarna. Vet du vad? Det är glädjetårar, va? Ja, det är det. Ja, du får en kram till. Åh, vad härligt det var att ha dig här. Stort grattis. Tack. Glöm inte bort att andas. Nej, nej. Det var underbart.